Alltså, jag vet folk som kör elbil till vardags, men när de blir lediga, har semester, ja, då hyr de en bensinbil. Och, har man liksom lagt 5, 6, 7, 800 000 på en ny elbil, då ska man väl kunna köra den på semestern, eller hur? Kanske långt också, genom Europa. Det vore rätt kul att testa. Redan kö. Första stoppet av väldigt många, tänker jag. Fint, äntligen i Malmö hörni, på en laddare. Det var liksom inte riktigt planerat. Vi hade bokat hotell specifikt med laddplats för elbil. För ni vet, så här, man kommer ut på morgonen. Det är rätt skönt att ha en fulladdad bil och bara dra iväg. Men när vi kom dit då, 1 på natten, så var den full. Vilket det är lite störande då, ska jag säga. Alltså, jag menar, jag har inte dåligt nu. Jag står och dricker kaffe och kollar på en laddare. Det är inte synd om mig. Vi har inte bråttom. Men det är lite irriterande. Det är så typiskt elbilsgrej. Man planerar och så går det inte riktigt hela vägen. Inte riktigt. Det är lika bra att sluta drömma. Det går åt helvete i alla fall. Om man drömmer om Paris hamnar man på något vis likt förbannat vid en laddare utanför Malmö. Danmark, va? Men man stannar inte i Danmark, man bara blåser igenom. Jag tror nästan att det är lag på att äta currywurst på den här färjan, Rödbyputtgarden. Eller hur? Tänk om man, det är rätt skön paus det här ju, men tänk om elbilen också hade kunnat laddas däremellan. Det hade varit kanon. Jag hade varit beredd att betala mer för den. Ja, men nu har vi kört dryga 100 mil lite norr om Hannover. Jag kan redan nu säga att det här är en riktigt bra bil. Förmodligen en av de bästa elbilarna att köra långt med. Det här är Ioniq 5, Hyundai Ioniq 5. Den har ju ett syskon i Kia EV6. Men den kostar 8 000 mer. Ioniq 5 kostar från 560 000. Och det är prisvärt, skulle jag säga. Man säger ju själv att den ska gå 50 mil på el. Det gör den ju såklart inte när man kör fort. Jag menar, det är frifart i Tyskland. Det kör man inte för att då drar den för mycket el. Men man kör i alla fall 100, 110, 120. Och då kommer man, ja, men jag ska säga, om den är helt fullsmetad, fulladdad, så kommer den nog 35 mil. Men vi kör ungefär 30 mil. Ja, men alltså, ni tänker så här, va? 30 mil är ju ingenting. Och visst, jämför man med en dieselbil, ja, då är det nada. Men en tröst är att den har ju 800 volts teknik, den här bilen. Det betyder att den kan ladda väldigt, väldigt fort längs vägen, alltså på en snabbladdare. Så att du blir liksom inte stående mer än 20, 25, kanske 30 minuter. Står du i 30 minuter på en snabbladdare som verkligen kan pumpa i el, då är du uppe i 90% igen. Och det är det få andra elbilar som kan göra idag. Den här kan det. Blir det alltid så här för nu? Alltså man glömmer ju att Tyskland är ju så fruktansvärt stort. Det ser inte så stort ut på bild, men det bara pågår. Men nu är vi i alla fall i Ingolstadt, Audis hemstad. Vi sitter inte i en Audi nu, det är en Hyundai. Men det passar väl bra att komma hit 1:30 på natten. Och nu har vi återigen bokat ett hotell där man ska kunna ladda sin elbil. Och hoppas väl att det är bättre tur idag. Kolla, nu har vi 9% kvar. Imorgon vill jag komma ut till ett fulladdat batteri, så är det bara. Eller, vad fan är det någonstans då? Varför kan man heller så här, ibland kan jag tänka så här, varför kan man inte sätta upp en skylt där det står bara en liten blixt och en pil så man kan se, som det är med mackar liksom. Vad sa du? Jag såg en bild där med körring. Ser du det? Vad ser du det? Nu måste du, nu ska vi se. Här, ja, där, nu ser ni. Där, kolla. Där, elbilsymbol. Där är en elbil. Ge mig elektroner! Kan jag säga direkt en bra grej. Är ni ute i Europa, ha med er egen typ 2-sladd. För här satt ingen nämligen. Det ska vara en sladd där i. Vad tur att vi har alltså egen. Men vi lämnar inte den hemma liksom. Det som oroar mig nu, det är att det blinkar rött där. Jag känner redan nu att jag är på dåligt humör, att det kommer inte fungera. Ur funktion står det. Vi testar. Men den här då? Här, den ska funka. Ja, men jag kan... Så här, jag vet att nu, jag kanske är lite trött nu, men
Sitta och pilla med liksom olika kort just nu mitt i natten är ju... Det är bara tråkigt. Händer någonting här? Nej, startar säger den. Nu, kom igen då. Rinn i lite el tack. Nu är det för igång den. Tog 20 minuter, men nu. Bra, nu vill jag sova. Fast vad gött det är när man ändå fått ladda bilen under natten och kunna vakna och bara dra iväg fulladdad typ. Det var 82%, men det är bättre än 10 i alla fall. Känns bra, vi får börja dagen med det. Underbar plats vi lever på. Tjoff som man bytt land. Från Tyskland till Österrike till Schweiz. Nu, Schweiz. Fint för att vara i Schweiz då. Det är lite så här tidsmaskin. Det kostar fortfarande 10 kronor megabyten att surfa i det här landet. Så att det blir ju flygplansläge på, minst sagt. Att köra genom Tyskland är inget problem med elbil, ska jag säga. Det finns 70 000 laddpunkter idag. Och fram till 2030 ska man ha 1 miljon. Så de toksatsar ju på det här, minst sagt. Man kan ladda i princip överallt. Men ni med skarpa ögon, va? Ni har ju sett att vi har stannat på Ionity. Och det är inte för att vi vill vara snälla mot Ionity. Utan det är för att jag har ett konto på Ionity som är kopplat till det. Ett litet abonnemang som står och tickar, 200 spänn i månaden. Och då får man ladda billigare. Det kostar 3,50 kilowattimmen istället för 8,70. Alltså 8,70, det är som att tanka diesel liksom. Och det knäppa är, för ett år sedan var det jättedyrt. Idag är 8,70 billigt. För att alla har liksom höjt priserna. Alla har gjort det. Så även om det finns 70 000 laddpunkter överallt så blir det ändå att man hamnar i ett planerande. För man vill ju bara ladda på sina Ionity-stolpar, va? Gör man inte det, då blir resan liksom dubbelt så dyr. Lätt. 3 gånger så dyr. Ja. Ursäkta att det kränger lite och wobblar med här. Men nu är det en sån här serpentinväg upp för schweiziska alpvägar. Och direkt med elbil kan man ju säga. Den börjar ju dra jättemycket el. Nu drar den 6 kilowattimmar per mil. Det är ju alltså... Ja, 3 gånger mer än vad den ska dra. Eller ska dra, men vad den normalt drar. Det är bara 12-13 mil i tanken. Vi ska köra 6 mil. Det ska ju funka, men jag är ändå lite orolig. Alltså, titta upp där liksom. Det är dit upp vi ska. Samtidigt så drar den ju ingenting när man kör ner för som vi gör nu. Alltså nu har den gått från 12,1 mils räckvidd till 12,7. Och den drar 1 kilowattimme per mil. Det är nada, det kommer nog bara sänkas ännu mer. Tänk om det kunde vara så i en bensinbil, att man fick bensin när man kör ner för. Kan inte någon uppfinna det? Ja, det är helt enkelt för att bromskraften återanvänds. Kommer tillbaka till batteriet. Det är ett sympatiskt sätt att köra bil på, tycker jag. Jag måste bara visa här, nu har vi kört 4 mil och kolla förbrukningen. 0,00 kilowattimmar per mil. Nedförsbacke. Jag tror ingenting. Beat that, bensinbil. It looks like a Volkswagen Golf. Big Golf. Yeah. 200 mil och 8 laddstopp senare, då är man här vid Comosjön. Det behöver inte vara svårast, det är faktiskt ganska enkelt att köra elbil genom Europa. Men det kräver ändå lite planering om man vill spara pengar. Om man vill hålla sig på sina laddstolpar, för det är mycket billigare. Det har vi gjort hela vägen. Jag trodde faktiskt att det skulle vara svårare än vad det var, men det var det inte. Bortsett från nu den sista, för nu är det tomt i batteriet, vi ska käka lunch, helt slut är jag. Man får ju såklart skylla sig själv. Här kostar det 9 spänn kilowattimmen. Det är som att tanka diesel. Kostar vad blir det? 680 spänn någonting, va? Fyller den fullt? Nej. Ja, exakt. Genom Europa med elbil. Vi stannar för att fylla på el. Orolig innan att något ska gå fel.
Man stoppar i sladden, köper en kopp, men man får skynda sig och dricka upp. För denna bil har 800 volt system. Det betyder att elen brinner i utan problem. 20 minuter, ibland lite till, men aldrig så att tiden står still. För denna bil har 800 volt system. Det går rätt fort måste jag säga, inte kanske lika fort som en bensinbil, men det går väldigt fort. Jag är imponerad, jag trodde inte det, inte så här fort.